Här kommer ett behändigt tips när man använder skrivskärmen och ska banda in i Camtasia en föreläsning. Och här har jag alltså PowerPoint som grund för den här lektionen och jag vill göra lite anteckningar i den här sliden. Och då klickar jag på Review och får fram en meny där det finns som sista alternativ Start Inking och det klickar jag på. Och då får jag upp lite tilläggsverktyg. Här till exempel Ballpoint Pen, Fälttippen, Highlighter, Eraser och inställningar för färg och tjocklek på pennan. Och nu har jag den röda färgen vald och nu kan jag sätta igång. Jag ska ta här Nekande imperfekt av ett antal ord, till exempel itkeä. Då faller alltså ä bort och uttrycket blir en itkenyt. På motsvarande sätt från juoda faller d bort och då blir det en juonut. Vi tar ett till från olla så faller ella bort och då blir det en ollut. Och på det här sättet så kan jag alltså göra behändigt anteckningar i PowerPointen. Och när man sen stänger PowerPointen så kommer programmet att fråga ifall man vill spara de här annoteringarna. Det här var alltså med skrivskärmen Wacom Cintiq, PowerPoint som material och Camtasia som spelar in den här föreläsningen.